Ja men hejsan! Hjärtligt välkommen, det här är Gunnar Martin Aronsson. Vi är inne på vår mycket, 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 mycket speciella kurs som handlar om förlåtelse. Det handlar om kraften i förlåtelse och det här är del 2. Vad jag tänkte göra här är att förbereda dig för själva övningen som står i texten, övningsdelarna om man så vill, genom att bara kort beskriva vad det är frågan om när det gäller den här teoretiska grunden för förlåtelse. För att som jag har berättat här handlar det inte om vanlig förlåtelse, vad man vanligtvis i vårt samhälle menar med förlåtelse. Exempelvis att det blir väldigt känslomässigt upplöst tillstånd genomföra någon form utav mer eller mindre kaotisk försök till att förlåta. Utan det här är en struktur, det är en viss ordning. Och det kanske kan chocka en del människor som är, nej men så går det inte till, men man förlåter och också förlåter man inte. Och liksom, man pratar igenom det hela och sen är inte med det va. Jo, menar jag då i alla fall, och den här speciella andliga grunden som jag står på, den här speciella traditionen. Och jag kan ju naturligtvis bara säga så här att det här är den, eller det former av förlåtelse som jag presenterar i den här kursen. Sen är det naturligtvis välkommen att pröva vilka som helst form av förlåtelse, procedurer som du önskar dig och längtar efter. Men här har vi alltså en specifik andlig grund. Och utgångspunkten där, jo, det är att vi alla är eviga varelser. Vi är själar som har en kroppslig upplevelse i en biologisk organism. Enkelt uttryckt. Så vi lever, och vi lever i liv efter liv efter liv. Växelvis på det fysiska planet, på det andliga planet, på det fysiska planet, på det andliga planet, på det fysiska planet och så vidare. Som en slags andning, förstår du? Det är liksom in och ut, fram och tillbaka. Det är en dynamisk process. Det är den dynamik, det är någonting som alltid uttrycker livet. Man kan säga att livet är det som andas hela tiden. Det finns en rytm i det, va? Så är det. Och återigen, jag tänker bara kort beskriva här lite grann för ditt ratio, ditt intellekt. Vilken grund vi står på. Varför? Därför att själva övningen är inte så mycket för ditt ratio, ditt förnuft. Utan det är mera en, vad ska vi kalla det? Vi kan kalla det en esoterisk process, en dold gammal tradition. Alltså någonting som har traderats, någonting som har en symbolisk dimension, en emotionell dimension, naturligtvis också en mental dimension, men det primära är att själva processen sker på ett annat sätt än blott och bart genom vårt intellekt och våra snabbast vibrerande ytliga känslor. Jag ska förklara varför här. Jag tänkte göra det på ett superenkelt sätt. Så att först har vi då, som du vet, som du kan se där, ja det kan du ja. Först har vi vårt medvetna, lilla figuren markerar helt enkelt att du och jag, vi alla har ett medvetet tänkande. Vi resonerar, vi funderar och reflekterar över tillvaron och vi organiserar vårt liv på basis av vårt tänkande som vi kan. Så vi tänker och tänker och tänker. När det nu gäller den här förlåtelsen som vi ska genomföra, har vi skrivit det som en slags pil här va? Pilen rör sig neråt och varför ska vi få se snart. Centralt här är att om jag bara försöker genomföra en förlåtelse här på det medvetna planet, framförallt då genom att tänka och resonera kring problemet, eller att problem, vad ska vi kalla det, problemet och
rötterna till det som att jag, eller vem det nu är sårad, känner sig kränkt. Va? Så kan man säga, jag kommer liksom inte längre än så. Jag kommer inte längre än så, för att det här är mitt medvetna liv. Om jag bara laborerar med mitt tänkande så kommer jag inte längre än så. Men vi har ju också, som vi numera vet, ett, någonting som vi kallar det vanligtvis då, det här ska det vara, det undermedvetna. Det undermedvetna. Ni markerar det här, va? Ja. Och du ser att pilen går ner till undermedvetna. Betyder att, vadå? När vi genomför förlåtelseprocessen så går vi djupare än till det medvetna planet. Vi går djupare. Varför? Därför att det här på undermedvetna planet som alla våra beteendeprogram är organiserade. Alltså våra mönster för tänkande, våra mönster för känsloreaktioner framförallt. Och även andra typer av automatiska organiseringar. Hela vår kropp är ju organiserad med hjälp av automatfunktioner som styrs av vårt omedvetna. Vad betyder det? Det betyder att vi behöver inte tänka medvetet på det. Nu ska jag nog andas ut. Nu ska jag andas in. Nu måste jag få mitt hjärta att slå. Och en gång till. Och en gång till. Och en gång till. Jag menar, då skulle vi inte ha mycket mer att göra, va? Än att hålla på med våra organiska funktioner. Och få blodcirkulationen att stämma och få våra celler att göra det de ska. Att få vår lever att rensa kroppen på gift, etc. etc. Som, jag menar, du märker att vi skulle ha totalt omöjligt. Och därför har vi den geniala funktionen. Att allt sådant sker automatiskt och det sker i det undermedvetna eller omedvetna då, som vi kallar det. Vi är omedvetna om det, vi tänker inte så mycket på det. Vi tänker vanligtvis inte alls på det. Om man har specialintressen så kanske man gör det, men inte till daglig vars, va? I detta. Om man sysslar med viss typ av yoga, meditation och liknande så tänker man naturligtvis på andningen. Men återigen, alltså vi gör det inte 24 timmar om dygnet. All right. Återigen, du ser att pilen går ner här, betyder att vi laborerar med. Där är spegelvänt här så att jag får liksom jobba. Vi rör oss ner i det undermedvetna. För att när vi går in där och skapar förlåtelse så betyder det vad då? Just det, att det blir mycket mer kraftfullt. Det blir mycket mer kraftfullt. Därför att det finns också våra tidigare program som har att göra med vad då? Tidigare så kallade kränkningar. Tidigare upplevelsen av att varit sårad. Så att när vi förlåter i nuet inverkar det som dominobrickor på många andra av våra tidigare inlagda programmerade upplevelser av att ha blivit kränkt, att ha blivit sårad, att ha känt sig förfördelad och sidosatt, satt i skuggan och ner för någonting. Men så långt? Självfallet är du det. Då går vi vidare för att vi ska genomföra den här kursen. En avancerad, skulle jag kalla det, förlåtelseprocess som också innebär att vi går ännu djupare. Alltså som en del av vårt undermedvetna finns det som jag här då kallar vårt supermedvetna. Vårt supermedvetna. Som ser de noterat i grönt här som det djupaste i vårt undermedvetna, det djupaste i vårt undermedvetna. Och jag kan ta bort dem där. Så när vi rör oss ner här till vårt undermedvetna så rör vi oss ännu längre ner och det är till vårt supermedvetna. Okej? Okay? Det supermedvetna kan också ibland kallas det högre jaget. Man kan alltså naturligtvis lägga in olika begrepp här, men i och med att det passar så bra in i det medvetna, det undermedvetna och det supermedvetna, va? Så har jag då kallat det supermedvetna. Och det finns också andra som kallar det superconsciousness. Så att när du genomför förlåtelseövningarna, inte bara här i del 2 utan i de kommande, så handlar det hela tiden om detta. Att du och eller din vän eller din partner, vem du nu är,
går från medveten nivå till undermedveten nivå till det supermedvetna. Den djupaste delen utav det undermedvetna. Varför? Därför att det är då som förlåtelsen blir fullständig. Den blir komplett. Den blir alltså fullbordad. Vilket inte blir, som jag sa tidigare här, om vi enbart laborerar med vårt medvetna och vårt tänkande. För att det är nämligen hög grad kopplat till vårt ego. Vårt ego handlar om självbevarelsedrift. Så man kan säga att det är vår självbevarelsedrift som då styr vårt processande av vad då? Av våra tankar, av våra känslor, av våra känsloreaktioner och vårt beteende. Då förstår du säkert att om vi genomför en förlåtelse baserat på självbevarandet, så kommer vi aldrig kunna möta den andra personen. Så här va? Det går inte, för att vi tänker, nu ska jag bevara mig själv. Det som är mitt, jag måste se till mitt. Jag måste liksom bygga en mur runt här. Det som är mitt är mitt. Och ingen annan ska liksom stör någonting. Tänker bara på mitt. För att när vi rör oss återigen här till det supermedvetna, det supermedvetna nivån, så brukar man ibland också beskriva det som att det inträffar en transcendens. Alltså vi transcenderar, vi övergår från något till något annat. Men vad då för något? Jo, enkelt uttryckt kan man säga så här, att vi går från vår lokala jagupplevelse till en större upplevelse av gemenskap. Och det här kan ju låta lite mystiskt, och jag låter helt enkelt vara lite mystiskt. För att det är begränsad tid här på videon, och jag vill att vi fokuserar på just det som är viktigt här och nu. Att förbereda själva förlåtelseprocessen. Men enkelt uttryckt kan man säga att de här transcendenta eller transpersonella aspekterna utav förlåtelsepsykologin innebär att Vi öppnar på dörren till alltså egots portar. Vi öppnar på egots portar, självbevarandets portar. Och sen så går vi vidare ut i vad då? I det gemensamma, i det kollektiva. I andras verklighet. Andras andliga verklighet, om man säger så. Andras själsliga verklighet. Så. En så kallad transpersonella psykologin har sitt fokus på detta. Och man transcenderar alltså egot. Man går igenom någonting. Det är samma ord som trans, va? Trans, genom. Man går alltså från eller ur sitt ego in i något annat. Gemensamma, det kollektiva, det något annat. En större grupp, en större enhet. När vi gör det, återigen, är förlåtelseprocessen fullbordad. Vi kan alltså inte förlåta om vi inte kliver ur egots värld. För att det är som en sfär som omsluter oss. Och den är till för att skydda oss, för att den är liksom en aspekt utav att skydda oss på det fysiska planet mot olika typer av faror som vi haft tidigare. I synnerhet tidigare som djur. Men nu är det också så att vi har sammankopplat detta med en stark, vad ska vi kalla det, intelligensmässig kapacitet för att laborera och skapa olika typer av konflikter som egentligen är onödiga, om man säger så. De är liksom onödiga på det sättet att de inte hotar vårt liv på det sättet som faror. När jag befann mig fullständigt i djurvärlden gjorde, va? Det var liksom, hoppa, nu gäller det liksom attackera eller fly. Det är det som gällde, va? Signalsystemet talade om detta. Men nu, om jag bara exemplifierar det som att, hopp, här kommer jag.
Och sen, jag jobbar på här, så lägger jag fram min rapport för chefen och så får jag en utskällning. Och då kan jag, kan reagera på sånt starkt sätt att det är nästan som att jag känner mig så, så fruktansvärt sårad att det är liksom dödligt sårad. Hur kan han göra så? Eller hur kan hon göra så? Va? Mot mig, jag som har lagt ner så mycket i mitt arbete här. Va? Hur är det möjligt? Och hela kroppen förvandlar sig i detta. Va? I den här typen av rädslovibration. Okej, jag förenklar här bara för att det ska växa tydligt. Vad jag menar är alltså att den typen av konflikt kan vi minimalisera. Jag ser inte ta bort helt och hållet. Utan minimalisera så att vi mår bättre i högre grad. Oftare. Per dag eller per vecka. Okej, så förlåtsprocessen är ett sätt att befria dig själv som du vet. Och även befria andra. Men vad vi har här är alltså vårt eget ansvar. Vi behöver förlåta det som är vårt ansvar att förlåta. Men vi kan inte förlåta liksom för någon annan. Vi kommer att gå in mer på det sen, va? Men att vi får tänka på vårt ansvarsområde. Första som jag har här är ju parrelationsförlåtelse. Och det har jag bara skrivit här från början. Om det är två stycken vuxna och friska människor är naturligtvis ansvaret för den relationen 50-50. Alltså 50% där och 50% där, va? Båda har lika stort ansvar. Det är inte så att den ena har 80% ansvar för att relationen ska liksom fungera eller vara harmonisk eller liksom, ja, frodas överhuvudtaget. Den ena 80 och den andra 20. Förstår du? Det blir väldigt konstigt, va? Och det kommer att skapa en konflikt förr eller senare. Så enkelt uttryckt behöver den som tar 80% ansvar inse att det är 50% som gäller. Och den som tar 20% ansvar i en relation behöver inse att halvor behöver gå upp till 50. 50-50 gäller ju naturligtvis för två stycken vuxna, friska människor. Vi talar alltså inte om människor som är, har blivit extremt sjuka, fysiskt sjuka, psykiskt sjuka. Då är det ju andra omständigheter som gäller naturligtvis. Men jag hoppas att du är klar över själva grunden för detta. Den teoretiska, hypotetiska kan vi säga. Grunden är alltså att när vi arbetar med förlåtelse på det här sättet så kommer du och din partner, om vi utgår från den varianten, va, att komma djupare, att gå djupare. Sist jag vill säga att en förutsättning för att göra de här övningarna i del 2 men också de kommande i senare delar alltså, är att du är fullständigt ärlig. Okej, fantastiskt. Det gäller också naturligtvis din partner. När du gör förlåtelseövningen med en partner alltså. Och nummer 2 som jag skrivit här, att det finns en 100% frivillighet. Du vill göra övningen. Och din partner vill göra övningen. Det handlar om 100% frivillighet när det gäller genomförandet utav andliga övningar. Annat fall så funkar det inte. Det är mycket enkelt. Mycket enkelt. Så jag hoppas att jag i alla fall har lagt grunden här, rullat ut röda mattan för dig och din partner för att genomföra de här övningarna, eller övningen, hur man vill se den, en procedur som finns i del 2. Så syns vi och hörs vi snart igen, hoppas jag. Med det så tackar jag för mig. Det är Gunnar Martin Aronsson och du är inne på förlåtelse. Förlåtelsekurs. Befria dig. Befria dig genom förlåtelse. Förlåtelsens kraft. Hej då!